Idag finns det bara cirka 4 000 vilda tigrar i Asien. Var femte tiger finns i de centrala delarna av Indien, i det tigerlandskap som kallas Satpodamarkai, med den berömda nationalparken Kanha. Detta är hem för Bagheera, Shere Khan och Baloo och de stora salskogarna som inspirerade Rudyard Kipling när han skrev Djungelboken. Idag återstår bara fragment av den rika djurvärld som mötte britterna i mitten på 1800-talet. Men fortfarande kan man se stora flockar med Barasingahjort, gaur och tigerns favoritbyte, sambalhjort. Den snabbt ökande befolkningen har övertagit den största delen av de tidigare så artrika skogarna. Det är därför viktigt och nödvändigt att samarbeta med lokalbefolkningen för att få till lösningar som gör det möjligt för människor och tigrar att leva som grannar. I byn Patbara, på gränsen till nationalparken Kanha, samarbetar WWF med byborna för att möjliggöra ett liv där tigerkonflikter minimeras. Här diskuteras erfarenheter av rovdjurskonflikter mellan bybor och WWF-representanter. Soldrivna elstängsel för att förhindra att hjortar och vildsvin äter upp bybornas grödor är ett bra exempel på samarbete. हां ठीक है जी जो अभी फेंसिंग हुआ है इससे थोड़ा सा हमको बचाव है और कुछ बाकी भी है बाकी जो जमीन बच रहा है तो इसमें नुकसान हो रहा है शायद पूरा में हो जाता तो और भी अच्छा था effektiva vedspisar minimerar vedanvändning och därmed den tid som kvinnor dagligen tillbringar i skogen för att hämta ved. Genom att använda kogödsel till biogasframställning minimeras också användningen av ved. En jäsningskammare byggs ner i marken och matas sedan med koding. Gasen leds sedan in i köket i en plastslang fram till en vanlig gasspis. जी सर बागाते हैं हमारे घर किनारे से चल देते हैं घर किनारे चल देते हैं और गांव के अंदर भी आते हैं कभी-कभी गांव के अंदर नहीं घुसे नहीं आते ठीक है resten av biogasproduktionen omvandlas av daggmaskar och blir perfekt gödsel. Odling av musseroner ger viktiga extra inkomster till byn. Samarbetet med nationalparksadministrationen är viktig. Och WWFs kunskaper och resurser uppskattas stort. WWFs tigersamordnare Jyoti visar nationalparksvakterna hur en kamerafälla fungerar. Kamerafällor är nödvändiga vid de återkommande tigerinventeringarna. Parkvakterna är tigerarbetets hjältar och spelar en ovärderlig roll för att förhindra illegal jakt. Här undersöks spår av en läppbjörn. Och här bränner parkvakterna löv för att förhindra risken för skogsbrand. Det farligaste arbetet är naturligtvis att finna tjuvjägare i de stora tigerskogarna. Bevismaterial används vid kommande rättegångar. Här är det en bensax och det redskap tjuvjägaren använder för att skinna den döda tigern. Tigerturism är tveeggad, men väl genomförd kan det vara en viktig del av tigerarbetet. När axishjorten ger alarm stiger spänningen.